Hej, jag heter Mina Lindman och 2009 antog jag utmaningen och blev Wise Groups första trainee. Nu har jag gått vidare inom Wise och jobbar som konsult. Därför är det dags för någon annan att ta över trainee-rollen. Har du nyligen tagit examen från PA och PA-programmet och så smått börjat drömma om ett spännande jobb inom HR? Sluta drömma och sök Sveriges mest intressanta HR-trainee-tjänst. Sök jobbet på www.wise.se. www.wise.se